I agendan så har du sagt att vi ska ha lite paneldebatt. Jag tror att vi snarare kör det som fria frågor. För vi har faktiskt en himla massa folk som kan en hel del om IPv6 här. Är det någon som har några ytterligare frågor som är liksom utanför det vi har pratat om hittills idag? Där borta har vi. Hej, jag tror det här blir mest riktat till Janne från Cisco. Hur är det med DNVPN och EIGRP och IPv6-stöd? Är det någonting som ni har testat? EIGRP för att det inte är en standard, så att jag vägrar uttala mig frågan. Det är ju ett fruktansvärt stort och komplext värld, så att jag har inte detaljkunskaper om det. Men dra upp mig till mig så letar jag rätt på det. Jag behöver 5 minuter och 20 ampere för att fixa det. Vart tog Olle vägen? Ja, jag har en lite annan fråga. Om jag som privatkund idag vill kunna köra IPv6 hemma, vilken operatör kan ge det till mig utan att det kostar 5 gånger så mycket då? Och vilka är oss? Privatkund. Deployat på alla kunder. Så ja. Det finns kanske någon eller ett par som har börjat jobba med det här. Men generellt sett så är svaret nej. Inte om det går till de traditionella. Lösningen är väl att köra tunnel i dagens läge. Jag skulle rekommendera managerade tunnlar. Vi har hört en hel del om problemen med 624 och Teredo och de här. Tunnlar från Hurricane Electric eller 6XS funkar klockrent skulle jag säga. Men som sagt, stöd gärna de här som faktiskt gör det här och tar i tag med det. Köp internet av dem. Jag menar, det här kanske inte är så mycket, men det kan ju få lite effekter i alla fall. Var det tillräckligt svar? Har vi några fler frågor eller ska vi helt enkelt göra så att vi går hem? Det är faktiskt så att solen har tittat fram medan vi har suttit här, så att nu är det en riktigt skön dag där ute. Även om vi har dragit för. Det var någon där. Micke på väg. Kommer IPv6 att vara en naturlig uppgradering från ISP till kund? Eller blir det nya avtal, en ny tjänst från ISP? Oj, det där är någonting, frågan om ens ISP-erna vill svara på den. Ja, LM Jobbik Tele2. Det är väldigt svårt att ge ett generellt svar på den frågan, men på lång sikt så är det ju absolut så att IPv6 kommer att bli en standardtjänst. Men på kort sikt så skulle jag säga att det är förmodligen en fråga av att göra det i samband med omförhandlingar, och det kommer säkerligen att bli ett nytt avtal i den mån man behöver ha byte av kundutrustning eller dylikt. Men mitt råd till er är att på privatkundsidan så kommer vi att komma med saker och ting längre fram i tiden. Jag har ingen tidplan på det först. Och när det gäller företagssidan från Tele2-sida så är mitt råd att kontakta er säljare, så kommer vi hjälpa er att lösa det där. Om min erfarenhet av det här, så jag tror att de kunder som tar det här steget först eventuellt får bekosta lite grann just det här vid byte av utrustning. Men jag tror att sen när vi har passerat den här första 20-30% av kurvan och det här börjar bli en standardtjänst hos operatörerna, då kommer den kostnaden i princip att försvinna. Sen så kanske det blir så i slutet att de som inte vill köra V6 får betala en straffavgift. Vem vet? Jag har en kommentar bara på features och Cisco. Och som alla tyvärr vet så är det inte helt trivialt att hitta. Men det finns ett jättebra verktyg
på Ciscos webb. Och återigen, Feature Navigator, den är inte fantastisk men den fungerar oftast. Och för att hitta Feature Navigator, då är det då cisco.com/go/FN som Fredrik Niklas. Och där går det trots allt att hitta en hel del. Den är långt från perfekt, men ja, annars mejla mig. Och Janos adress kommer ju att finnas i presentationen som kommer upp på webben. Presentationerna, inklusive då de filminspelningar vi gör, kommer att klippas och sen läggas upp på samma webbsida, eller motsvarande webbsida hos oss på IS. Jag skulle tippa på slutet av den här veckan eller början av nästa. Får en tummen upp där nere från filmteamet. Så att... ja, jättebra. Då borde jag samla in alla presentationer också så att vi får dit dem samtidigt. Och där hittar man folks e-mailadresser. Så kan ni börja spamma dem. Har vi några fler frågor? Får jag ställa en fråga? Var det här en vettig dag? Var programmet för tungt, för lätt? Eller är det någon som har några så här direkta åsikter? Telund ger tummen upp. Okej, okay, ja, den förstod jag faktiskt redan då, men det var så lagom. Man kan inte bryta mitt i en talare där. Olle, IPv6-forum. Jaha! Ja. Jag vet inte, men säg något. Hej! Jo, jag och Jörgen jobbar med att skapa mötesplatser för alla er som jobbar med IPv6. Vi började redan häromdagen med ett möte vi kallade Fokus på IPv6 uppe på IS-kontor här. Så vi pratade lite allmänt om vad man kan göra, erfarenheter och planer för framtiden. Men vi vill gärna att ni hör av er till oss och säger vad är ni vill träffa för några, vad ni vill lära er, vad ni ser för problem. Så ska vi se vad vi kan skapa för forum. Vi kommer samla ett gäng företag, personer, konsulter som jobbar med det här och försöka hitta aktiviteterna. Vad vi ser redan nu är att vi så fort vi kommer igång igen efter sommaren här kommer att ha IPv6-lab där vi möts och faktiskt sätter upp de här grejerna och testkör i både dual stack och single stack IPv6-miljöer så ni kan testa saker. Vi kommer att ha möten för utvecklare, både java.net och andra arkitekturer. Vi kommer att ha möten tillsammans med Linuxföreningen och nätverket för FOSS i Stockholm och testa Linux open source-prylar. Så det kommer hända ganska mycket. Ni kan följa oss just nu på facebook.com/IPv6Sweden eller Twitter IPv6Sweden. Vi håller på att jobba med att få tillbaka vår webbsite vi förlorade, men det är på gång. Men de två kanalerna finns och funkar och där kommer vi också annonsera olika mailinglistor. Och där hittar ni oss båda. Då, ifall ingen annan har några fler frågor så tycker jag att vi säger tack för idag.